Ja, vi landar. Vi ska försöka landa som möjligt. Jag har en bil. Jag tar det vid backstagen då. Ja, men de ser den. Ja, de ser att vi kör över. Ja, du ska vara där uppe. Jag ska snacka med han eller kocken. Vad är Daniel? Det är det här. Det är lugnt. Hänger ni med här då, grabbar, så ska jag rådda in er. Jag tar valet, du. Hallå. Jag får sätta en jävligt på tid. Ja, det är det. Är det bra? Ja, det är jättebra. Thank you, God, Lord, hell, hello, hello, hello. Men jag vill ha mer än alltså. Alltså? Please. Ja. Alltså, det är borta ju. Ja, jag är här. Tänk nu på att det är sån hultsfrid, att det är bara präster och sånt. Ja, då går vi. Ja. Kom igen då, Kent. Fast du är vackert, Eva, så ni slipper skämt. Kom igen då, Kent. Ja. Det gör jag inte, Ronny. Du hänger rätt i pann. Jag snackar som Ronny. Det gör jag inte, Ronny. Jag tappar hela kuttgrejen. Vad är det du har för att sitta i helikoptern? Där! Där öppen dörr, eller vad sa vi? Ja. Micke funkar. Micke funkar också. Bra. Ja, bra. När ni landar här, va? Ja. Jag står med bilen. Ja, vi ser bilen. Ja. Du, vänta. Lägg in denna i bilen då. I bilen också. Ja. Den har jag framme. Nu har vi bråttom alltså. Ja, ja. Ta den i bilen, ja. Boxen. Ja. Det är ju aldrig tyckt att den dör så, men det är nog bara jävligt kul.
Och kära Hultsfred, jag är här. Yes, yes. Ärligt talat, innan jag skulle åka hit idag, var jävla jobbigt när jag skulle åka hit. Ja, vi åker helikopter oftast nu studien. Då var det så här, vet du. Vi hade helikopter både där nere på Mölndalsbro. Jag landade mitt på bron för jag bor där. Så var det min käring Vivi då. Så sa hon, Ronny, vad är det? Hon låg på halmmattan alldeles naken. Jag sa, vad är det med dig idag nu då? Ja, men allvarligt talat, Ronny, vad är det? Jag vill älska, ja men du vill ha god i huvud. Gänga heter det värsta. Jag kan inte göra det för jag har helikoptern båda ner och det är bara en minuts tomgångskörning i Mölndal. Man får inte stå på tomgång längre. Men skit i det. Jag tänkte jag skulle inleda den här showen med att sjunga en låt faktiskt som jag skrivit själv. Är den god eller? Ja, hejsan tittarna. Nu är det så här att många undrar hur Ronny Jönsson kom till. Han är ju nu mer död, till mångas lycka. Men för att hjälpa oss på traven och få liksom lite mer vatten på fotknölarna eller vad det heter, så jag har tagit hit alltså en av Sveriges absolut främsta Ronny Jönsson-experter som nästan har doktorerat i ämnet, nämligen Frank Gunnarsson. Kan du berätta för mig, Frank, hur det hela började? Claes och jag gjorde ett radioprogram i Göteborgs lokalradio som heter Katastrofradio som vi sände på kvällarna. Vi var med och gjorde det, vi hade hållit på med det ett tag när Claes kom in i bilden. Så skulle vi spela in en sketch om kvinnliga poliser som inte, jag tror de hade klagat i tidningarna om att de var rädda för det våldet de blev utsatta för. Jag tror jag det berodde. Och då gick vi ner bakom parkeringsdäcket nere vid Uno X, där vi hade radiostationen, och stod där vid Uno X-mack och spelade in den här sketsen. Och då kom vi på det att det var väl ena onödigt att ta i med de här kvinnliga poliserna. Direkt väl att man anställde bögar om man nu skulle ha sådana som var åt det hållet. Och då var Claes med som en homofil polis där och sjöng i poliskören med en ljus stämma. Men den sketsen blir lite kort. Så därför så vill vi alltså ha en annan skets också till, och då hade Claes åkt på spårvagn och hört några killar som gick i skolan och berättade om att de hade sett en sån här videofilm eller någonting. Och de beskrev den för varandra, de här ungdomarna. Och Claes satt och lyssnade och begrep inte ett jävla ord av vad de sa. Det var bara boom och pang, sån här massa tecken och så. Och det var alltså ungdomens språk. Och det ville vi då förmedla. Och då hittade Claes på det här, den här rösten. Men det är ganska djupt. För det första kan man ju säga då, för kortfattat säga att man kan tacka de kvinnliga poliserna för att det var de, ja. Finns. Just det. Eller fanns, rättare sagt. Och sen också då att det var ett oerhört djupt och pedagogiskt tanke bakom. Ja, vi ville nå ungdomen, ja. Naturligtvis. Va? Kommer han igen? Jag blir vansinnig. Tack. Tack ska ni ha. Vad fan ska du göra här nu? Kan du sluta och tjata? Tack ska ni ha. Det är Ronny en liten applåd också för att sjunga så fint.
Allvarligt, jag hade tänkt att gå in alltså. Det hade varit bättre faktiskt, men när jag hörde den här sången tänkte jag måste också gå in då för att i alla fall ordna till i någonting. Det är ju sista gången som Ronny uppträder, han lovar. Jävla punkare är du. Du ser ut som en jävla punkare i huvudet när du håller ens råttpick rätt upp så är står det. Lägg av, gör dem utfall mot mig en gång till då. Chuck Norrison från Möndersbro. Jag ska ta och sjunga en sång, tänkte jag också. Det är så här att jag har en kollega som sjunger rock'n'roll också. Och han, du vet inte vad han heter, utan jag kan väl säga som så att vi har King Creol, både han och jag i alla fall, så har vi något gemensamt. Han är, han sjunger på engelska. Och man kan väl säga att engelska, det är ett ganska utländskt språk med en himla massa konstiga ord i och så... som ni inte förstår då, utan då har jag översatt hans sång till svenska så förstår ni vad det handlar om. Kan du flytta båda dem så jag kan få dra den här sången? Kan vi ta den då? Då vet ni vilken sång jag tänker på. Ja, varsågoda! Ja, jag vet att vårt liv inte blev som jag lovat och sa. Nu när jag jag skulle kunna säga så här, va? Det är alltid problem med såna här figurer, men ofta får vi frågan så här. Den vanligaste frågan som vi har fått oss, ja, det är så här, men hur länge håller Kurt Olsson? Hur länge håller Ronny Jönsson? Ja. Ja, en har gått segrande ur striden. Jag har jobbat minst 2 år framåt. Ja. Nej, jag vill inte nämna namn. Så är livet. Jag tycker att du ska sluta, alltså du ska inte ge upp nu, Claes. Hitta på någon annan figur, gör någonting, kämpa. Jag ska försöka. Bli inte nedslagen, låt inte vara ner i skorna. Kom upp igen. Håll ut ovanför vattenytan och stanna där, Claes. Du hittar nog på någon ny figur som är till Skaje. Jävla snygg figur då. Tack ska du ha. Kanonfin figur. Jo, visst. Jo, så är det. Vilken grej! Ja! Satt den igen! Den du, Ronny!
gamla låtar. Han är med. Han spelar bara på 4 strängar för han är inte intelligent nog att spela på 6. B-strängad elbas. Du ska sluta med mig. Vill du gå med den? Ja, det är härligt att höra. Byta till den. Så att det är nacken på mig. Tackar kapellmästaren för bistånd. Tack för att jag fick vara med. Ja, tack för att du ville vara med. Det gäller hela bandet. Vi syns ikväll igen. Ja, vi syns ikväll igen. Men då är det ingen tv där att jag håller på att löjla mig. Det är allvarligt talat. Är det någon här ute som känner till en artist som heter Carola Haglund? Det är nämligen så att Carola Haglund är med i en klubb. Det finns olika klubbar. Det finns Fantomenklubben, Kalle Anka-klubben och så finns det Livets Ord och Smyrna-kyrkan. Men i alla fall då är det så här att Carola Haglund, jag ska berätta hur själva den klubben började, Livets Ord-klubben. Det var nämligen så att det var en gubbe som hette Ulf Schenkmanis som hade ett tv-program som hette Hike. Och han ena ville ha alla andra tider på fredagarna, men det var innan han Bengt Alsterluder tog över själva programmet. Då var det i alla fall så här att alla ungarna ringde in och ställde en massa frågor som inte han kunde svara på. Då sa han en dag så här: gode Gud, vad ska jag göra med alla barnen? Bonka vettet ur huvudet på dem, i alla fall Satan genom öronen. Är det en god idé när jag lägger överfräck? Då... Yeah. Cooking. Nej men sluta nu, får du sluta nu. Är det rock'n'roll eller? Det var en jävla massa ungdomar och det var ju mer eller mindre så att de var en Ronny Jönsson allihop. Men de var bråkiga och packade som fan. Och så stod vi på scenen där med Micke Lindberg och hela orkestern och vi stod där. Så rätt som det var så var det någon som ryckte och slet i någon där. Så bara Claes med Ronny Jönsson då dyker ett svanhopp rätt ut i publiken. Och bara slåss med hela publiken. Och där står vi på scenen och fan, långt ner i bröten låg han. Och slog man kom upp oskad med kepsen hade någon snott där någonting. Det här var vårt sista gig. Det är andra band som tar över nu. Det är såna heavy metal band och sånt. Jag vet inte vad med om sånt längre. Utan nu ska jag sjunga 10 000 röda rosor med Tore Skogman i fortsättningen. Jag vill presentera Ronny Hartlis orkester som har hjälpt mig idag. Det är Bengt Blomgren på violin. De har spelat så fint hela tiden.
Göran Ekstrand som var dirigent för alltihopa. Han har suttit nere och spelat stereoanläggning. Med minne. Och spelat stereoanläggning. Här i mannen som har haft och fortfarande har för att kommit hem än. Våra liv i sitt liv. Och jag kan säga att med Murphy att om det skulle gå åt helvete så kommer helikoptern i alla fall att bli jävligt berömd. Därför att det var den helikoptern som störtade med så många kändisar i. Och på gitarren, Micke. För en tid sedan var jag med i en tävling som heter Erektionsfestivalen. Ja, det var du också med, jag såg det. Du var ensam. Vi gör inte den låten. För de kan inte köra de storbandslåtarna idag. Så det. Nämligen så här att jag har spelat in den här på en LP för den var så jävla kort så jag fick lägga den 32 gånger efter varandra på A-sidan. Jag spelade in den tillsammans med Volvos, förlåt Göteborgs symfoniorkester heter de, förlåt mig. Det var jävligt roligt, alla spelade då va, utom en jävla gubbe som stod med en pinne i handen och viftade upp och ner i luften så hela tiden. Och så vad fan gör du för någonting, är du stins i Krylbo tror du eller vad det med där? Nej men stå du viftar med den pinnen så till dig, vad fan fick du inte röntgen eller var liten eller vad det med där? Du vet du inte klok ut jävla gubbe du, hela tiden, ja visst. Då i alla fall gjorde han så här innan och sen säger jag heter faktiskt Sixten Ärling. Ja men är du god i huvudet eller? Det artistnamnet kommer du inte en meter med. Kan det heta Sixten Bon Jovi eller någonting så du kan komma lite fans till det. Då hade han spelat för en käring som heter Carmen vet du, nere på Skandinavium. En pers och sen Matador. Jag sa det, du ser det går inte. Då körde jag den här låten för han sa gå ut härifrån Ärling. Yeah yeah. Vi var ute i skogen och gick en dag Reine, Vivi och jag. Vi skulle plocka bär och svamp det växte där. Då kom där ett flygplan flygande. Woo! Det började spruta ut hormoslyr på alla växter och djur. Då tänkte jag som så här får det inte gå. Då skrev jag följande rader. Bryta våra skogar, för det växer ju bär och svamp vi plockade. Ni får inte bryta våra skogar. Sen har vi Putterskäl, min fästeman, min lille gottegris, min lilla grynkorv och allt vad ni vill. Mannen som sjunger som homofil, sjunger så högt alltså. Så att, vad så är det, Lars Tornér, fint att du har kommit hit idag. Ja. Hon sålde så himla mycket ljudtidningar så hon vann en sån här hokus pokus-låda. Så säger jag till henne så här, jag ropade Theresian. Ropade igen, hon hörde sig, Theresian. Ja, du sa Gunn, hon är inte hemma. Alltså var hon då? Hon är ute och leker. Jaha, när kommer hon då? Ja, hon kommer vid 6-tiden, hon brukar komma in då. Men du får vänta till dess. Så satte man och väntade och så kommer hon in vid 6. Så säger jag så här, Theresian. Ja, vad är det pappa? Sa hon då. Du, jag tänkte, får jag låna din hokus pokus trollerilåda? Jag ska ut på Hultfrid. Ja, kan det då? Det hade varit väldigt kul att öppna den själv. Utan jag kan öppna den själv. Ja? Jag ville bara berätta hur det gick till, så nu har jag lådan här. Ronny, skulle du kunna vara min assistent när jag trollar? Tror jag en jävla homofil eller kärring att du brukar vara assistent? Ja, men det... Människor så som Ronny Jönsson sa att de talar som man och är som han. De kommer aldrig, får aldrig liksom säga någonting om man säger så. Så att radion var egentligen roligast med det att där trodde ju folk till en början att det var en riktig figur, en riktig person. Så att de ringde in och vad man kunde avslöja då, det var ju liksom att svenska folk, väldigt många svenskar är fascistoida i grund och botten. För att de tyckte att den där jävla knarkaren kunde ju köra rätt. Just då var det, stämde inte det. Han borde förpassas ut på gatan och sådana människor som svär och pratar så som den här Jönsson som de då uttryckte det. Borde inte överhuvudtaget få lov att ha något existensberättigande och det var egentligen det som vi från början tyckte att personer som Jönsson absolut har existensberättigande. Ja. Det är så här att Jesus skulle komma tillbaka till jorden en dag då. Så försökte han komma in i Sovjet. Så fick han inte det för han hade inget rött märke i huvudet. För det måste man ha för då är deras president.
De som var i ditt röda märke, jag har inte med mig det. Ledsen kommer du till Ingeby lille bokar någon annanstans. Försökte han, vi sa då, så sa han sedan, vad heter du då? Heter Jesus. Ja, dö, vilka droger trodde du att du gick på i så fall då? Men fan tror du att du är Jesus? Visst, ja, ja, jättebra. Du tror själv att du är Aschenstein eller någon sån gubbe. Du får inte komma in, du vet. Och sånt här visar de på tv, fattar inte. Vattnet fram och tillbaka, vet du. Han gick där fram och tillbaka och undrade vad fan ska jag hitta på för någonting. Så bjöd han ut en brud på picknick ute i vattnet, men hon sjönk hela tiden så han kunde inte ha kvar henne. Han fick inte inga brudar ingenting. Tänkte han sen, fan min morsa var ju kvar där jag var när jag föddes. Jag kan åka hälsa på henne. Alltså hon heter Jungfru Maria, det är en jävla skum brud alltså. Jag bara säger så här, var tog hennes mödis vägen efter Jesus hade fötts? Jag tror att det var den som Jesus hade på huvudet när han hängde på korset. Jag är inte säker, men det kan ha varit den som hängde där och brällde han en massa blod. Nej, det, alltså jag är upprörd. Jag är upprörd. Så här får man inte tala om saker och ting. Hans farsa Josef, han är la god i huvudet, den vet du. Han har varit och byggt ett hotell i Polen i 2 år, sen ett projektarbete. Kommer han hem, vet du, då är hon gör på smällen. Hans kärring bara gör gravid. Han säger så här, vad har du gjort när jag var borta? Nej, ingenting. Jag väntade på dig, min lilla snöttegubbe. Ja, men du är ju för fan gravid. Ja, det är jag. Ja, det märkte jag inte förrän nu. Fy fan nu att jag inte märkte det förrän nu. Det ser jag nu. Allvarligt, vad har du gjort för hela tiden då? Nej, jag har varit lite i första Moseboken och varit där och spankulerat. Snackat, du har du snackat med Moses för han gjorde vattenavbrott där han delade på sjön. Så vi har fan i vatten och där hela sommar. Allvarligt talat, var du själv varit någonstans? Nej, jag var borta i Höga Visan och drog en taja lite grann där borta för det är ju rätt fräckare. Asså du, vilken bok är du på nu då? Nej, jag är på Gamla Testamentet. Är du på Gamla Testamentet fortfarande? Vi ska ju vara på Nya för nu lyser stjärnan i sky. Ja men vad fan, jag kan inte hinna fram dit i alla fall. Men allvarligt talat, vem var det som gjorde det här på smällen då? Ja, det var den helige Anders. Den helige Anders, var bor han någonstans? Nej, han bor ingenstans, han är Sveriges snabbaste, alltså världens snabbaste älskare. Han åker bara rätt upp i fjöset, 3 sekunder som har fått Guds barn. Han är för jävla bra, man blir inte ens svettig. Och du, till detta hem kommer, och Josef han bara säger, jag flyttar ut i stallet bland hästarna. I så fall har du så jävla döma, men gör det då, står du där ute, vet du. Och till detta trasiga hem kommer Jesus hemgående, vet du. Han har inte ens haft en digitaj när han var liten, vet du. Kommer hem, då tänker han säga, nu får jag säkert plättar om annan grönskröt. Icke, sa han icke. När han kommer in på huvudgatan säger alla snickarna bara, hurra, han har kommit tillbaka. Fram med hammar och spik, så ska vi spika upp den jäveln igen. Och de hörrar och de sjunger, allihopa glada i hagen. Raggelivet på Jesus kors. For Jesus Gregersson, ja. Gregersson, då kan jag åka runt och vara på olika ställen, vet du, så här på bygdegårdar och så upp genom Bohuslän. Det tycker jag, där har han alltså... Det kan vi göra. Kära tittare, där har ni den nya som jag tycker han ska göra, för den passar in på gamla gubbar och käringar och hur knarriga och griniga ni är, så måste ni gilla Gregersson. Från Bohuslän. Ja, från Hedekos. Bara Bohuslän. What's in this field without love? Den kan man ha blivit istället. Det är förstås något jag inte satt för det. Central,
Giovanni, han kan presentera själv. Ciao, vorrei dire così un'ultima parola in italiano. Se voi avete l'opportunità di vedere questo covo un'altra volta, non guardare. Buonanotte. Fan vad tjock och äcklig du är alltså. Vad säger du? Tack ska ni ha, Hultsfred! Ha det bra! Vi ses kanske! Hej då! Det är Isak-grejen nu, va? Nej, nu har inte jag så mycket mer att säga om... Det finns inte så mycket mer att säga. Man ska inte göra saker och ting märkvärdigare än vad de är. Kan jag säga så här att Ronny Jönsson har dött lika många gånger som Sara Leander gjorde comeback på någon som sa. Finns det... Du har inga som helst planer på att ta upp honom i några sammanhang så där, eller? Nej, det har jag inte. Det finns inga sådana sammanhang. Klarar alldeles utmärkt utan honom. Ja, mitt nya mål... Var du jävligt trött på honom innan du slutade? Ja. Så där, hur kändes det då? Var det denna negen och gå upp och såhär så det denna... negen och gå upp? Ja, så blev det skaka och såhär när du skulle ha på scenen det sista eller? Det kändes inte alls roligt eller? Nej, jag tyckte inte det var kul. Slut. Mm. Det var inte... Dels därför att vad man kände det var att folk fattar inte riktigt. Alltså den här äldre generationen som då leder det här samhället framåt och ska få det att bli någon slags... Ja, överhuvudtaget. Den generationen människor hade ingen som helst förståelse för vad som gjordes. Och i Sverige är ett sånt där land som... Tycker inte de att det är roligt så är det inte roligt. Det gäller då de här massmedia, typ tv-recensenter och även andra typer av människor. Att tycker de inte att en grej är kul, då är den absolut inte kul. Och de tycker hela tiden för alla andra, så att folk får inte tycka själva. Men var det därför du liksom tröttnade? För att inte de gillade? Nej, absolut inte. Det var det fegt annars. Nej, det var det inte. Men däremot var det liksom det att jag tyckte det blev för exploaterat till slut. Man blev för förknippad med den där skinnkepsen. I och med att man jobbar som skådis. För övrigt också så var det lite svårt att spela andra pjäser nästan till slut. Det var en jävla tur att du kunde något annat än Ronny Jönsson som du kunde lägga av honom. Så hade... Han har fortsatt haft keps på honom nu. Han har kört buss med den jackan och kepsen. Jag har fart ut så att det är ju bra. Mm. Så att, men jag vet inte varför jag la ner det. Jag tröttnar. Förståndigt. Tack ska du ha, Frank. Igen.